framför ögonen på 250 000 åskådare inträffade det här. Piloterna överlevde faktiskt, men fick föras till sjukhus. Vädret, det blir som vanligt. Götaland får i morgon mulande och på dagen regn från sydväst. Svealand och sydligaste Norrland rätt molnigt och inlandet en del lokala regn eller åskskurar. Mellersta Norrland får i stort sett regn och nordligaste Norrland molnigt men inget eller bara kortvarigt regn. På måndag får Götaland molnigt, någon regnskur och frisk västanvind. I Svealand tidvis regn och lokal åska. Norrland får lokalt regn eller åskskurar. Aktuellt är tillbaka imorgon igen klockan 18 och klockan 21. God kväll. Ja, på tisdag kväll då är det dags för Allsång på Skansen igen förstås här, och då är ni hjärtligt välkomna att vara med. Gäster den här gången är Roger Pontare, det är Martin Lennartsson, Trolle Karlsson och så Avec förstås. Välkomna på tisdag framför apparaterna, kanal 1 klockan 20.00.